East FM. Radion den är på, East FM och 2. Nyheten är rå, nyheten är rå. Höj volymen på, de som bättre jag. Visa honom nål, fråga vilken då. Vilken då? Visa honom nåd, visa honom nåd. Vilken då? Jag ska ge dem något att peka fingret på. De försöker få kvinnan ligga lågt. Hämta en hylla och lägga micken på. Vilken då? Prinsen har psykos, prinsen har psykos. Pappas konto tomt, vi tog allt igår. Mamma hon går fri, syran lika så. Visa honom nåt, nej, vilken då? Lägg denna sanning på din playlist. Många här har lekt med våra liv, det bara och face it. Borde undrat något om hur vi mått, men de var lazy. Nu bordet 180 grader som vi skatat fakey wakey pakey för att make it. Jag får tvinta dem som curry. Jag tog i 14, 15, 16, 17, 9, hurry. Domen för din dumhet kommer runt när erat guld och våra villkor väger lika tungt. Världen tittar på. Nyheten är rå. Visa ingen nåd. Rada upp de blå. Radion den är på, East FM och 2. Nyheten är rå. Höj volymen på, de som bättre jag. Visa honom nåd, fråga vilken då. Vilken då? Visa honom nåd, visa ingen nåd. Vilken då? På en MeToo-våg. Hjärta gjort av stål. Vi har fått psykos. Vi ska hämta bort. En hand i luften som en Mockingjay. Känner mig som Katniss, som jag måste komma där för dig. Välkommen till tiden efter Hunger Games. Friheten är döden, det här livet är belöningen. Svensk-litauiska araben fick en radio hit igen. Håkan, Kent och Max och Martin, alla visslar min refräng. Det är mycket mer än rapmusik, det här är kvinnlig hem. Hämta dina vingar, vi ska flyga hem. Radion den är på, East FM och 2. Nyheten är rå. Höj volymen på, de som bättre jag. Visa honom nåd, fråga vilken då. Vilken då? Visa ingen nåd.